Okej, Bungen, vi är ute på trekking och det är så här att Ulrik har en sån otrolig förbi för spindlar, så nu ska vi driva med honom. Okej, let's go. Ulrik, du har spindel på väskan! Du har spindel på väskan! Du har spindel på väskan! Du har spindel! Du har spindel! Jag driver bara. Alltså, Ulrik, jag driver. Alltså, pass, allting där i. Pengar, allting. Du, alltså, får fixa. Va? Varför kastar du ner den då? Du, håll koll på dina grejer. Ta också del av UD:s reseråd på Facebook. Trevlig resa.